fisa det här. Bara ni... Jag är en trevlig människa till dig och är glad och snäll och... Men tänk vad den människa med kaninöron kan göra för dig. Ni har sett de här stora vindkraftverken. Sådana kan man ha fast små. Ja, det klarar ju du som är så kreativ och kan så mycket. Ja, men jag litar inte på dem, de är osäkra. Upplev så mycket, du kan ju sånt där. Yes, och vad tyckte du om spelet? Jo, jag tyckte det var kul. Det var lättare upp stämningen och man kände liksom att man gick in lite grann i den roll man hade fått och det var bara roligt. Var du förvånad själv vad du egentligen sa ibland? Ja, faktiskt. Ja, det är lite häftigt att man bara, oj, var kom det ifrån? Ja, verkligen. Det blev, man tog in alltså inputen från de andra också och omvandlade det till ett positivt. Även om det var negativt så kunde man göra det till ett positivt. Precis. Ja. Skulle du prova det igen? Ja, absolut. Det ska vi fixa någon gång. Mm. Tack för dig. Tack för det. Hej, du heter? Jessica. Var du överraskad över hur spelet var? Ja. Lite skeptisk från början? Lite skeptisk, ja. Ja, ja. Blir du förvånad vad som kom ur munnen ibland när du satt och snackade där och gick in i roll? Ja, även, alltså jag blev förvånad både från min egen, från mitt eget håll och även mina kollegors. Ja, det var inte alls vad du riktade förväntade. Nej, det var det inte. Fick många goda skratt. Ja. Ja, och det trots att det är måndag, det är surväder och det är på förmiddagen. Precis. Skulle jag prova det här en gång till? Definitivt. Ja, då ska vi se till att det blir så. Tack. Hej. Hej, du heter Tom heter jag. Yes. Vad tyckte du om spelet? Jag tyckte det var sjukt kul. Har du förväntat dig just det här? Ja. Nej, det hade jag ju inte. Jag visste inte vad det var, men det var roligt. Blev du överraskad själv vad du sa? Ja, jag gick ju in i rollen så att ett tag var nästan verkligt. Skulle jag prova igen? Ja, sjukt kul. Ja, det låter bra. Tack Tommy.